Ja, klockan är 11:40 och det är dags att dra igång den här sessionen. Så jag säger välkomna hit. Jag heter Erik Lundell. Jag är UX-designer här på Site Vision och med mig har jag min kollega Daniel Sjölin som är systemutvecklare. Vi är era salsvärdar och ska alldeles strax kicka igång det här föredraget. Som har rubriken Nya innovativa verktyg för video och AI-stöd i praktiken. Talare är Joakim Rosenqvist, Head of Sales och Robert Risberg, VD och Head of Product på Screen9. Efter föredraget finns det tid för frågor och ni ställer era frågor i sessionens chatt. Med det sagt så lämnar vi ord och bild till Joakim och Robert. Varsågoda. Tack för det och välkomna in till den här sessionen som jag, Joakim och min kollega Robert här ska hålla angående AI-verktyg för att underlätta videohanteringen. Nu väntar jag bara på att Robert ska få igång den första sliden. Vi har ju valt att köra live idag så det kanske blir lite extra spännande att se det här i realtid när vi experimenterar oss fram. Ska vi se. Där kom det upp någonting. Så, då går vi vidare. Lite kort bara. Frågor hanterar vi efter presentationen idag. Och ni är också naturligtvis hjärtligt välkomna in i vår monter för att få lite demonstrationer på det vi pratar om idag bland annat. Och vi kommer att ha ett antal webbinarier här under hösten inom ämnet som handlar om tillgänglighet, GDPR och så vidare när det kommer till video. Skicka gärna ett mejl till webinar@screen9.com i ämnesraden. Skriv ja tack, då ser vi till att ni blir inbjudna. Lite kort om oss innan vi går in på de här teknikfrågorna. Screen9, vi har hållit på med videoplattformar och online-video sedan 2007. Och vi har då hjälpt ett ganska stort antal kunder i framförallt Sverige men också övriga Norden. Vi är en certifierad Site Vision-partner och det betyder att förutom att vi är med på Site Vision-dagarna, vilket är väldigt trevligt, så gör vi också en integration direkt med Site Vision som är lätt och smidig att jobba med. Man kan köra både VOD och livesändningar via vår plattform och det används väldigt mycket för intranät, webbplatser, fullmäktigesammanträden. Vi har integrationer med olika typer av voteringssystem och DAM-system och så vidare. Idag så har vi relativt många kunder inom offentlig sektor. Vi har haft ett stort förtroende där och ja, det har utvecklat sig som en av våra kanske viktigaste kundområden här nu. Agendan för idag, då handlar det om webbtillgänglighetsdirektivet för video och hur man kan använda olika AI-verktyg för att hjälpa upp det här med tillgänglighetsarbetet. Vi kommer också presentera ett relativt nytt verktyg. Vi har haft det på marknaden ett tag för vissa kunder, men nu släpper vi det snart till samtliga kunder som vill ha det då och det är videoredigering i molnet. Därefter så tar vi frågor. Robert, varför finns då webbtillgänglighetsdirektivet? Kan du berätta lite här? Ska jag göra? Ja. Det finns många medborgare i EU som har någon form av handikapp som gör det svårt att använda internet eller sajter framförallt på internet. Så de har lagstiftat att man ska tillgänglighetsanpassa ett antal sajter, framförallt i offentlig sektor. Idag är endast 10% av webbplatser i EU tillgängliga. Så det finns rätt mycket inom det här att göra för att alla ska kunna använda internet på ett bra sätt, med andra ord. Precis. Och vilka gäller det här då? Jo, det är ju framförallt myndigheter, regioner, kommuner, lärosäten, privata aktörer då, det är till exempel friskolor etc. som utför tjänster med offentlig finansiering. Och det här gäller alla webbplatser om jag har förstått det rätt. Intranät, video, rubb och stubb. Intranät och externät och video som publiceras på dessa. Och det är från? Ja, just nu är alla webbsajter från september. Från september i år, okej. Okay. Bra. Berätta lite mer då, Robert. Nu tar jag den här omkring. Den är din. Så, jo, webbtillgänglighetsdirektivet är väl det som de flesta har hört talas om. För att förenkla det ska man säga att en standard som heter WCAG 2.1 AA, som den bygger på,
Men man tar ju bort ett av kraven där som är captions. Vi återkommer till det. Standarden är WCAG 2.1AA. Innefattar både version 2.0 och 2.1 som har slagits tillsammans. Och bägge finns i nivåerna A, AA och AAA. Och för att möta WCAG 2.1AA så ska man möta samtliga krav A och AA i bägge versionerna. För att då möta AAA så skulle det krävas att man möter alla krav på alla nivåer. För video och videospelare så finns det 28 krav som är tillämpliga i webbtillitsdirektivet. Det finns egentligen 29, men det här captions är borttaget från webbtillgänglighetsdirektivet. Vet du varför det är borttaget? Alltså det är ju svårt att göra om man ska göra manuellt. Väldigt kostnadsdrivande. Och sen skulle latenser och andra problem. Så att det bedöms inte vara rimligt att göra en lagstadgad det här. Och det var ett antal år sedan man satte. Det har hänt rätt mycket sedan dess. Ja, men det kanske vi återkommer till. Men det är fortfarande en utmaning. Ja. Vi ska ta och köra en demo på normakraven. Och det här kommer gå fort, så jag får be om ursäkt för det. Men det är mycket att gå igenom och vi tar bara delar av det. Så där. Så första kravet, keyboard. Det innebär att man ska kunna navigera runt i kontrollerna med hjälp av till exempel tab och shift tab fram och tillbaka och enter för att välja. Det klarar de flesta spelarna idag, men verifiera att det fungerar så. Andra är no keyboard trap. Det betyder att man inte ska fastna någonstans när man navigerar runt med tangentbordet. Man ska alltså kunna navigera ut utanför spelaren och tillbaka in fortfarande med hjälp av tangentbordet. Som vi visar här. Character key shortcuts innebär att man ska ha tangenter för att kunna göra vanliga saker. Till exempel space för play och pause och M för mute och unmute. Vilket ni hör inte att man trycker, men i filmen så gör man det. Nästa krav, pause, stop och hide. Det innebär i korthet för videospelare att man ska kunna pausa video som har startats av något annat sätt. Det är autoplay eller någon annan interaktion som startar den. Focus order innebär att man ska följa en logisk ordning när man navigerar i spelaren. Här visar vi från vänster till höger. Så att det är inga förväntningar eller oväntade saker som händer när man hoppar runt. Focus visible talar om att vi ska ha fokus där vi är hela tiden. Så vi vet vad som händer om vi trycker på enter. Så att man hela tiden markerar och man aldrig tappar fokus någonstans. Pointer cancellation är ett lite svårare krav. Genom att man ska trycka på en knapp och man drar muspekaren och släpper den annanstans. Så ska det inte få någon effekt. Filmen ska inte börja spela. Ni hör inte klicken här, men det man kan testa. Vi har en demospel, ni kan testa det på också om ni vill senare. Om man däremot släpper knappen på samma ställe så ska det såklart klicket gå igenom. Content on hover or focus. Det innebär att vi ska få fokus och ska hovera saker när muspekaren är där. Den ska inte försvinna automatiskt efter viss tid, men man ska kunna ta bort den genom att trycka på escape om nu muspekaren hamnar någonstans ofrivilligt. Som ni ser här, hover automatiskt och escape tar bort pop-upen utan att muspekaren flyttar sig. Nästa krav, on focus. Innebär att det ska hända något oväntat när man navigerar runt för att sätta fokus. Det vill säga man klickar inte. Så om man går till någonting som en pop-up-meny så hoppar den inte upp automatiskt. Den måste välja för att ska hoppa upp. Det ska alltså förändra omvärlden och sånt. On input är samma sak. När man kommer till ett inputfält ska inget oväntat hända eller poppa upp eller liknande. Utan kontexten får inte förändras. Audio control handlar bara om att kunna ställa ljudinställningarna. Såklart ska det funka även för andra hjälpmedel om att ha mus eller tangentbord utan röststyrning med mera. Men själva grundkravet är att kunna redigera eller ändra ljudvolymen.
Captions, som alla känner till vid laget, är undertexter. De ska vara text och inte inbrända. Man ska kunna välja att ha dem eller inte ha dem. Det är flera språk som kan byta dem i spelaren. Och descriptions, en syntolkning. Samt all descriptions or media alternative. Bägge kraven uppfylls av syntolkning. Innebär att man har separata ljudspår som är syntolkade om inte originalljudet är syntolkat från början. Det går också en separat ljudfil till ett sätt eller spelare. Sista kravet vi visar idag är resize text. Det är att kunna zooma en spelare utan att tappa funktionalitet eller någonting annat. Sen finns det ännu mer textinställningar, inställningar för att ändra textstorlek och så vidare. Men själva zoomen ska fungera på det här sättet. Bra. Det här var alltså ungefär hälften av de krav som ställs på en spelare. Mm, det här är de lätta kraven. Då har vi inte gått in och tittat på kod. Utan det finns lätt, även sådana krav. Det är lätt att visa de här. Ja. Så. Och då kan man ju få hjälp med att testa sin egen spelare om man vill. Skicka då återigen ett mejl bara till oss på webbinaret@screen9.com och så tar någon av våra certifierade WCAG-killar hand om och titta igenom era spelare så kan ni få en rapport hur väl den möter kraven. Och vill ni ha en lista på alla kraven, skriv då krav i subjektraden istället. Skicka till samma e-postadress. Yes. Ska vi titta på lite verktyg? Ja, då ska jag tacka Tillgänglig Video här för att vi får använda deras innehåll. De är väldigt duktiga på att skapa innehåll som är tillgängligt anpassat. Men vi ska titta på verktyg. Nu gör vi det här. Så där ska jag bara titta tiden. Yes, det går bra. Så, nu är jag inne i ett verktyg här för video. Vi tar upp en film. Den här har vi fått låna från Tillgänglig Video. Ni ska få höra ljud också om ni kan plocka upp den. Här hade det varit en vanlig film så hade 16% av Sveriges befolkning. Så det är filmen i sig. Vi navigerar ner till undertexter. Och vi ser att det finns inga undertexter idag på den här. Vi kommer nu skicka den här för transkribering. Så en liten AI-slinga kommer att bearbeta den här. Vi använder Google på det här, skulle vara transparent att säga. Ja, däremot, vad är det vi skickar egentligen då? Vi skickar ljudet nu. Och sen så behandlas det. Kommer det här ljudet att sparas? Nej. Hos Google? Nej. Det, du svarade innan jag ställde frågan. Nej, ingenting sparas här. Jag vet att du ska fråga det här. Ja, du gör det. Ja. Det är GDPR. Ja. Ingen data sparas hos Google. Nej, utan så det är bara en processing och sen kommer datan tillbaka till oss. Ja, precis. Ja. Vi har lite progress här. Det är inte färdigt än. Nu är det färdigt. Då har vi fått upp våra undertexter här. Och det är AI så det är inte 100%, men man kan lätt gå in i en editor efteråt och så kan man se att den här har textats. Jag kan gå runt i, jag kan spela filmen här med ljudet. För även om vi har ändra. Ser att det är någonting fel, då kan jag gå in och ändra direkt. Och när jag är färdig med det här så sparar jag och stänger ner. Det finns även AI-översättning, men vi ska inte gå igenom det idag. Då har vi då en film med undertexter. Vi kan då gå till syntolkningsdelen. Här har vi originalljudet som finns här. Jag nu laddar upp en syntolkning som markerar till syntolkningsspår. Väljer upload och tar ett ljudspår som då laddas upp av en syntolkat ljudspår tillsammans med originalljudet. Och här kan man också ladda upp ljud på olika språk om jag förstår det hela rätt. Så man kan det kan du också. Kan egentligen ha många ljudfiler som helst kopplade till. Precis, det är bara att de markerar inte att det är ett ljud, syntolkningsspår. Ja, just det. För resultatet. Och även sajt ni kan testa det här på är screen9.com demo. Enkelt. Här har ni då filmen. Ska ta. Där undertexterna finns här. Om det här hade varit en vanlig film
så hade 16%. Slå på dem. Jag kan också byta ljudspår här till syntolkade ljudspår. Mannen med skylten försvinner plötsligt. Den här filmen uppfyller däremot de nya tillgänglighetskraven för video. Textskylt, syntolkad, textad. För även om vi har... Så där har ni kort om det. Då går vi tillbaka till Kinoden. Och då var det nytt igen såklart, ja. Det här är ju intressant. Ja. Det var inget krav, men vi har fått en hel del frågor om det här, om man kan texta live. Precis. Det här... vad är det som gäller idag med livesändningar när det kommer till textning som man producerar? Det är inte helt spikat, men kutymen är att 2 veckor efter en livesändning så ska det vara textat. Och det här kravet var undantaget. Men tekniken går framåt hela tiden. Så vad vi ska visa idag då, det är egentligen proof of concept som vi jobbar med just nu för att texta live i realtid. Precis. Så förmodligen kommer det se lite spännande ut och resultatet gissar vi. Vi får se om det funkar. Då ska jag säga att vi sitter och filmar oss själva här med en annan kamera som vi kodar om och live transkriberar just nu. Mycket prat, blir mycket text. Det blir stora textblock, det är svårt att se videon nästan. Ja, och så här i pockläge så blir det struligt. Ja, det här är då inte formaterat som jag kan säga. Ja, det ska formateras. Men det har ju också att göra med hur länge de här ligger framme. Och hur snabbt de pratar. Just det. Det finns en latens inbyggd i livesändningen här. Så att det är inte precis det vi säger nu som visas. Utan det kommer en 20-30 sekunder senare kanske. Ja. Men det är fortfarande proof of concept. Ja. Men det visar ju ändå att någonstans så kommer vi att så småningom ha AI-stödda textningar och livesändningar också. Och det ligger inte allt för långt bort i tiden. Vi pratar inte 10 år utan vi pratar väsentligt tidigare. Absolut. Bra. Hoppar tillbaka. Det här är ju spännande. Videoredigering har ju varit en fråga som har funnits på bordet ganska länge. Kan man inte redigera grejerna när de redan ligger i videoplattformen? Och svaret är såklart, jo, det borde gå. Går det då? Numera går det. Numera går det. Vad bra. Vi ska visa någonting här. Tidsmässigt så har vi 3 minuter på oss. Och sånt. Vi ska öppna ett färdigt projekt här. Där som i de flesta olika videoredigeringsverktygen finns det lite olika swimlanes. Man kan ha flera stycken. Och det finns stöd för ljud, bild och text. Overlays. Det finns en tidspunkt. Och man kan lägga in då om man vill både film eller till exempel textplattor. Som det ser inte kan formateras. Kan man i en organisation om man vill ha en varumärkesstruktur på sina textplattor eller andra delar i det, kan man få det anpassat på något sätt? Ja, både och. Det vanligaste är att ha profilfärger som i det här fallet. Så har jag satt 3 stycken profilfärger för Screen9. Jag kan lägga till nya sådana profilfärger om jag vill. Till exempel. Jag ska ta bort den. Och är jag sedan inne i en overlay så kan jag sätta den att anpassas efter de här textfärgerna. Så bakgrundsfärgen här kan vi göra till våran röd till exempel. Sen finns det också stöd för att skapa overlays som är anpassade så att det ser ut likadant hela tiden. Just det. Overlays går ju att flytta runt också om vill. Den här kan jag till exempel sätta upp ett rutnät. Så jag enkelt kan lägga den på samma ställe varje gång. Just det. Medan som jag har företagsanpassad overlays kanske ska alltid hamna på samma ställe. Så det är ett annat sätt att göra det. Som namnskyltar och dylikt. Ja, precis. Just det. Och det finns ju, idag så finns ett antal färdiga, men här skapar man sina egna
om man vill ha. Ja, det är en fördel. Vad skulle du säga är de största fördelarna då med att ha en molnbaserad redigeringslösning kopplat till videoplattformen? Ja, men du slipper ladda ner saker och hålla på att redigera och ladda upp igen, utan all film finns redan i nätet, i molnet. Så det är tidsbesparande, säger du där? Absolut. Och sen är det en plattform som är för alla i organisationen. Så att man köper inte enstaka licenser som man gör på en annan redigeringslösning. Så du menar att då kapar vi ner redigeringskostnaderna för mjukvaror helt enkelt? Ja, för organisationer, ja. Ja. Ja, det är en fördel för de flesta om man kan hålla igen på pengarna. Precis. Var det något mer här på den här? Ska vi gå tillbaka? Kan gå tillbaka. Så där. Och that's it. Ja, det var vad vi hade att berätta om idag. Sagt. Skicka gärna ett mejl till webinar@screen9.com med subjektraden då. Ja, tack. Så kommer vi att skicka inbjudningar till andra webbinarier som vi har framöver under hösten här. Ja, då är vi klara. Vi sitter i montern hela dagen då. Välkomna in. Visa gärna mer om textning, andra funktioner i en videoplattform. Precis. Och stäng i presentationen så kan vi ta frågor. Tack så jättemycket för en intressant dragning och demo. Vi har några minuter över till frågor. Vi har fått faktiskt en hel del i chatten redan. Passa på att skriva era frågor till Joakim och Robert. Ska vi börja med den här som David Jönsson har ställt. Han säger, förstod jag rätt att det var något krav som var borttaget från WCAG 2.1 AA? Vilket var det? Det var just det här med att texta livesändning, alltså pågående livesändning. Det finns inte ett krav på att man textar det, och anledningen till det är väl framförallt att det är en viss komplexitet. Vilket vi ser kanske då kommer att lösas med hjälp av AI-teknik framöver. Just det. Lena Hammarbäck skriver, funkar Screen9 även i mobilen, både Android och iPhone? Ja, det gör det. Det spelar ingen roll vad du har för typ av enhet. Och så har vi Erika Westerholm som undrar, finns det en app också så du kan filma och redigera direkt i telefonen? Ja, vi har en app som idag i dagsläget för iOS har vi en app för, som du kan använda för att filma direkt. Redigeringen gör du då lämpligast med ett verktyg du har i din mobil innan du skickar upp. Men du kan köra livesändning direkt från mobilen eller så laddar du upp färdiginspelat material. Får jag rätta det där också? Livesändning absolut och så vidare. Men redigering är kopplad till iOS så att du kan använda vilket som helst i iOS. Byggda sådana. Automatisk koppling till Screen9. Så redigering görs med fördel i en annan app som är specialiserad på det här. Spännande. Nu ska vi se här. Niklas Dagvall undrar, finns det krav på hur många språk videor ska textas med? Inte enligt tillgänglighetsdirektivet. Utan då är det på det samma språk som det sänds på. Men precis. Ur tillgänglighetsaspekten rent generellt sett så är det bra i flera språk man hanterar. Om man tänker på minoritetsspråk och så vidare i olika länder. Mm. Nu ska vi se här. Nu ska vi se här. Sara Mustafizade, hoppas jag uttalade hela rätt, undrar, skriver här. Tack för en informativ presentation. Kunde man alltså begränsa hur grafiska objekt är vidareredigerade utifrån organisationens egna grafiska profil så att användaren bara kan använda utifrån det som har tagits fram av till exempel grafisk enhet. Vad säger ni om det? Vad säger du där då? Ja, det var en lång fråga, men jag tror jag förstod den. Men har du ett kort svar? Inte ett jättekort. Vi kan diskutera mer. Men det jag kan säga då, det går att låsa overlays och det går att låsa färgprofiler kopplat till administratörsroller. Och sen kan vanliga användare då i den inte ändra dem. Så man kan alltså låsa dem. Då kan bara användare ändra textens innehåll, inte formateringen på den.
Så det går att få ordning på färger och form helt enkelt utan ja, att någon kan manipulera det utom administratören. Exakt. Så att, man hoppas svaret att bör vara ja om vi har tolkat det rätt. Men vi kan diskutera mer utanför. Precis. Toppen, tack, säger Sara. Härligt. Har vi någon mer fråga så passa på nu in i chatten, ställ den. Och dyker upp frågor senare så kom gärna in i vårt bås. Stånd, vad säger man? Stånd, det var på torget när man ser det. Men det gör vi inte idag. Inte idag. Nu är vi ju på exhibition. Det är ett digitalt torg som vi har ert digitala stånd i. Men då tycker jag att vi säger stort tack till Joakim och Robert från Screen9. Och vi rundar av den här sessionen och nu är det dags för lunch. Evenemanget hålls öppet, passa på och mingla runt. Men föredragen drar igång igen klockan 13.15. Då är det keynote med Kalle Eklöf som kör demo och framtidsspaning. Missa inte det. Vi säger tack för oss och vi ses snart igen. Hej! Tack, hej! Tack, hej!